Jag vet inte varför det känns. Alltså, jag vet inte egentligen. Men det är så mycket som bubblar upp nu när jag kommer att tänka på Janne och jag hade det i början. Och då? Ja, du vet när Roland körde Jesus. Ja. Alltså, kändes det precis som om jag ville ha ett barn med Janne också. Mm. Och Jeanette och Rickard, de var ju fortfarande små. Och vi var så kära. Alltså. Ni är ihop när Roland dog. Mm. Roland och jag gick ju på familjeterapi hos Janne då. Jag hade haft det så himla jobbigt och inget samliv alls. Va? Och ungarna, de bara skrek. Så fort vi såg på varandra så skrek de. Så du blev ihop med terapeuten? Ja, det kanske inte var så bra. Ja, Roland tog väldigt illa vid sig, men vi var så kära. Stackars Roland, för fan. Ja, och vad skulle han ut och köra bil mitt i natten för då? Ja. Herrejösses. Ja, alltså, att Janne inte ville ha barn, det har jag ju accepterat. Ja. Va? Men att han ville ha ett barn med Sara, då var det ju mig han inte ville ha barn med, fast han ville ha barn. Om du förstår vad jag menar, va? Säg inte det. Vadå? Kan du hålla tyst om en grej? Självklart. Janne kan inte vara far till Saras barn. För han har steriliserat sig. Ursäkta. Janne kan inte... Vänta. Jag vet inte Sara om det. Ja, men vem är far till barnet då? Säg det alltså. Säg det. Herregud. Men du Eva, du bara måste lova att inte säga det här till någon, för att du vet. Annars liksom.